Så härligt att få börja dagens bibelstudium med att sjunga om att det finns en källa från Gud. Och att den flödar fram till oss hela tiden, varje dag. Vi behöver aldrig liksom fundera på om den här källan sinar någon gång. utan Den är liksom frisk och klar hela tiden. Källan från Jesus. Varmt välkomna som sagt var till dagens bibelstudium. Eva-Lotta Kjellberg heter jag. Jag ska lägga den där, sångboken som vi har. Eh, känns härligt att få träffas idag. Jag sa just det här till de som är på bibelstudiet fysiskt, här. att det är gott att inte solen strålar ute, för då hade det varit svårt att samlas idag. Man vill ju gärna njuta av den här värmen som har kommit över Sverige just nu. Men det är lite mulet här och ganska kvavt i Örkelljunga, så det känns ändå okej okay att sitta här inne och ta emot Guds ord idag. Vi kan väl börja med att be tillsammans. Då tackar vi dig Jesus att vi får komma in för ditt ansikte denna stunden. Tack att du vill möta oss idag med denna källa som hela tiden flödar från din tron. En källa med hopp och med liv. En källa som började tydligt rinna vid Golgata kors när du Jesus dog och uppstod för människans skull. Vi tackar dig för att försoningen med Fadern är gjord i evigheters evighet. Och tack att vi får stå i denna källa och bara få ta emot kraften från dig denna stund. Och jag vill speciellt be för alla de som kanske känner sig ja, sjuka, har ont i kroppen idag. Herre, kom med din källa till helande och läkedom idag. Tack att du vill möta de som kämpar i sina liv. Kanske med psykisk ohälsa på olika sätt. Herre, tack att du vill komma med din källa och bara fylla med ny kraft till ande, kropp och själ. Ja, herre, vi ber att du ska tala in i våra liv idag. Så vi lägger denna stund vi har nu inför ditt ansikte i dina välsignade händer. Och ber i Jesu namn. Amen. Ja, hörni. Jag ska bara höja den här lite grann ser jag här nu när jag står här. Nu ska vi se om jag klarar av detta. Jodå, det gjorde jag. Men jag vet aldrig. Den känns lite löst den här. men. Ramlar den i backen så får vi plocka upp den i så fall. <laughs> ja. Jag skulle vilja be er som sitter hemma och har slagit upp era biblar kanske och har kaffekoppen i beredskap eller sådär. Ni får gärna skriva en liten hälsning till oss från Facebook och bara säga ”Hej hej, jag är med från...” mm -hmm. och så skriver du platsen du sitter på. Alltså Det skulle vara så uppmuntrande för oss som sitter här i örkeljungar på EFS att bara veta. Alltså vad är det för, ja, Var sitter ni någonstans? Vad finns ni som sitter med oss och följer med oss på bibelstudiet idag? Så en liten uppmuntran bara så där till dig som sitter på andra sidan här. Skriv gärna ”Jag sitter i...” och så får vi se det efteråt. Ja, Det hade varit väldigt trevligt faktiskt. Men du gör precis som du vill. Du behöver absolut inte skriva någonting heller, givetvis. Så är det ju. Hör ni, idag så har vi kommit till slutet av författarens teologiska utläggning. Eh, och Det kan nog mycket väl vara så att en del utav er känner äntligen har vi kommit än. Äntligen så får vi komma till de mer praktiska bitarna. För så är det ju med oss människor, att vi har lite olika läggningar. En del tycker det är spännande med det teologiska och man får fundera och sådär. Och andra känner bara, Nej, men kan vi inte få lite praktiskt så vi vet hur vi ska leva våra liv? Och det ska vi förhoppningsvis hinna med idag också. Nu då. Så nu ska vi avsluta den teologiska delen. Så det är det han gör här nu i kapitel 10. För det är det vi har kommit till idag. Hebreerbrevet kapitel 10. Och i de första 18 verserna så knyter han alltså ihop säcken om vem Jesus är. Det är de första 18, 18 verserna. Från vers 19 då fram till 39 här i, i, i kapitel 10, så börjar han då med den praktiska undervisningen. Hur vi ska leva våra liv nu när vi har fått veta vem Jesus verkligen är. Men vi ska göra en liten repetition idag en liten kanske sammanfattande repetition över vad han har sagt. Så vi kan väl slå upp Hebreerbrevet här och så ska vi läsa faktiskt bara en vers i Hebreerbrevet 1, vers 3. Där har vi liksom en utgångspunkt kan vi säga för författarens resonemang och det han har gjort nu egentligen, ända fram till kapitel 10. Då står det så här i vers 3, och det här är en underbar beskrivning av vem Jesus är. Sonen är utstrålningen av Guds härlighet och hans väsens avbild. och Han bär allt med sitt mäktiga ord. Och sedan han fullbordat en rening från synderna sitter han nu på Majestätets högra sida, i höjden. Och Här kan man nästan säga att detta är lite programförklaring för hela Hebreerbrevet. Därför nu kommer han då ända fram till kapitel 10 här som vi är i idag. Förklara liksom, hur har reningen från synden kunnat gå till? Och hur kommer det sig nu då att Jesus faktiskt sitter på majestätets högra sida? Så det kan man säga är en programförklaring. Så det han börjar med, då författaren, som vi faktiskt inte vet vem det är. Det finns ju de som tror att det är Apollos, bland annat Luther hade den teorin. Men egentligen vet vi inte, det kan vara Barnabas och det kan vara, ja. Det finns många alternativ att välja mellan. Man vet inte. Men det är någon i alla fall som har skrivit Hebreerbrevet givetvis. Så han utgår nu från Jesu nuvarande position. Och jag brukar säga ibland så här ibland att Hebreerbrevet är så bra, Därför där får vi se in i den himmelska verkligheten. Evangelierna berättar om Jesu jordiska liv, och så Hebreerbrevet lyfter blicken in i det himmelska. Så det är alltså utgången då som man har här, författaren, att Jesus idag sitter på Faderns högra sida. Och så argumenterar han nu då för att Jesus, han är bättre. Han är bättre än vad då? Änglarna, nu kan ni nästan räkna upp det här med mig, tror jag, så många gånger jag har sagt detta nu för er som har lyssnat. Änglarna, han är bättre än änglarna. Han är bättre och större än till och med Mose. Han är bättre och har en större tjänst än alla prästerna i, i, i det levitiska ja, prästsystemet. Och han är till och med större och har en viktigare uppgift än överste prästen så det här går han nu igenom då i de här kapitlen som vi har gått igenom. För att visa vem det är som faktiskt kan rena dig och mig från synden. Därför det gjorde ju också, alltså, man, man, man försökte ju med det i det gemensamma testamentet. Men det var bara Jesus som kunde göra det fullt ut. Så det går han igenom då här. Och Sen säger han också att Jesus kom ett bättre förbund. Det var ett mycket bättre förbund än det förbundet som Gud gav till Mose och till det judiska folket på Sinai berg. Det förbundet var inte dåligt, det var superbra. Men det som kom med Jesus, det var ännu bättre, för det gjorde någonting fullkomligt som inte förbundet på Sinai berg kunde göra. Och det går han också igenom i de här kapitlerna. Och det kommer ni ihåg nu när jag säger så här, att han går igenom detta. Och så säger han att det här gamla förbundet, då. det pekar ju framåt, säger han, mot ett bättre förbund som skulle komma. Och det som då är Hebreerbrevets övergripande mål, det är att lyfta blicken och titta på han som sitter på faderns högra sida, rent teologiskt också, och också säga det är han som kom med det nya förbundet. Titta på honom, han har gjort något fantastiskt. Och det här, här slutargumentationen som man har i kapitel 8-10, det är ju kan man säga piken i hela Hebreerbrevet. Det viktigaste han vill säga, och det är ju det att Jesus han är den evige överste prästen. Så Då gör han alltså jämförelse mellan den överste präst som fanns i templet i Jerusalem och den överste präst som Jesus var. Fast han kom från en helt annat stam. Kommer ni ihåg? Jesus kom från Judas stam. Men alla prästerna skulle komma från Levis stam. Men så säger han ju det författaren tittar på Melker Där kunde Gud göra ett undantag och nu gör han ett nytt undantag här med Jesus. För Jesus får kallelsen att bli den evige överste prästen. och det gjorde han så han gick in Jesus med sitt eget blod i det allra heliga. så, så försonade han människan med Gud på den platsen. Och det här resonemanget nu, som man har fört i tio kapitel här. Det avslutas nu i kapitel 10. Och Hur kan vi se att det avslutas där? Jo, men Då går vi till kapitel 10. Och Nu kommer ni ihåg vad vi läste här i kapitel 1, vers 3. Kom ihåg det nu. Mm. För Nu ska ni få höra vad han säger här i kapitel 10. Verserna 12 till och med 13. ska vi se om vi känner igen det. Där säger han så här. Men Jesus har framburit ett enda syndoffer för alla tider och han har sedan satt sig på Guds högra sida och väntar nu på att hans fiender ska läggas som en pall under hans fötter. Kände ni igen uttrycket? Det var lite samma sak va, som han sa i kapitel 1. Nu återupprepar han det han sa i kapitel 1, fast med lite andra ord. Och på det sättet kan vi då veta att nu knyter han ihop den stora teologiska säcken. här. Genom att återupprepa det han har försökt förklara genom hela Och Det är att Jesus har framburit ett syndoffer för alla tider. Och det är det som han då har försökt förklara här genom hela brevet. Och Nu har Jesus satt sig, och det har jag också förklarat, att det där är ju en väldigt viktig uttryck i Hebreerbrevet som inte vi begriper, vi som är hedningar och aldrig har varit i templet. Så begriper inte vi det. Men det betyder att nu så sitter han eh, på Guds faders högra sida. Och det fick ju aldrig prästerna i templet eller tabernaklet göra. De fick aldrig sätta sig när de utförde offret. Varför då? Därför att offren blev ju aldrig klara. Reningen från synden blev aldrig evig. Så då fick man inte sätta sig inför Gud. Man var ju inte klar. Utan det kom ett nytt offer på kvällen och nästa dag. Men så har Jesus satt sig på Guds högra sida. Det är fantastiskt när vi förstår vad det betyder. Du vet, nu är det klart. Inget mer offer kommer någonsin att behövas i evigheters evighet. Så det här är underbart eh, när vi förstår vad det här betyder. Så nu får Jesus sitta och vila ut vid Faderns högra sida och så får han vänta till tidsåldern är slut. Sen ska han komma tillbaka och hämta sitt folk och göra allting bra igen. Men nu har vi ju hållit på och harvat lite här i kapitel 8, och 9 och 10. Och Jag vet inte om du tänker som jag, när jag började förbereda kapitel 10. igen. Så kände jag bara så här. Nej, ska vi dra samma sak igen? Eller hur? Ja, Nu skrattar de lite här kan jag säga om ni inte ni det där hemma. Nej, men ska vi ta... Alltså hallå! Nu börjar det bli lite köttigt det här. Överste prästen, offer och inre heligaste och sådär. Ja, det kan vi tänka. Men det Hebreerbrevets författare vill göra det är att han vill slå på samma spik. Han bara slår och slår och slår och slår på samma spik hela tiden. Därför Det vi ska komma ihåg det är att Hebreerbrevet skrevs till Messias-troende judar. Och du vet, de hade ju hela offersystemet med sig. Va? Så du vet, det här var inte lätt att bara säga att nu slänger vi det över bord. det som vi är uppvuxna med. Det som vi har levt i under hela vårt liv. När med prästerna gick till templet offrade de olika djuren och så vidare. Och så säger nu Hebreerbrevets författare nu behövs det inga offer mer. Alltså han behövde slå va? Det är därför vi kan tycka, nej men sluta nu, nu är det lite köttigt här. Alltså nu har vi hört det här ett tag. Ja, men vi får liksom höra det lite till. För kanske är det så att till och med du och jag faktiskt behöver påminnas om detta. Om och om igen. Så ge inte upp, hörni. Vi ska ta det ytterligare ett varv idag igen. här. Vi slår på spiken lite till. Nu ska vi läsa Hebreerbrevet 10, 1 till och med 4. Nu börjar vi. Lagen ger en skuggbild av det goda som kommer, men inte tingen i dess verkliga gestalt. Därför kan aldrig lagen genom samma offer som ständigt frambärs år efter år fullkomna dem som träder fram. Annars hade man väl slutat offra. Det som tjänstgör hade då redan varit renade en gång för alla och inte längre haft några synder på sitt samvete. Men nu ligger i offren en årlig påminnelse om synderna för tjurars och bockars blod kan omöjligt utplåna synder. Och utplåna synder. Om författaren nu då, som jag sa här i början av studiet. Om författaren knyter ihop den stora teologiska säcken i kapitel 1 med kapitel 10, verserna 12 till 13. Det var den stora teologiska säcken. Nu knyter han ihop en lite mindre säck här. Nu knyter han bara ihop säcken som handlar om överste prästen, Därför att, eh, vad står det i kapitel 8, vers 5? Vi kan läsa vad det står där. För det är ju början av så att säga, kapitlerna som handlar om överste prästen. I 8, vers 5 står det så här. Och det handlar då om prästerna i helgedomen, i templet. De gör tjänst i en helgedom som är en kopia och skuggbild av den himmelska helgedomen. Så som Mose fick höra när han skulle bygga tabernaklet. Se till att du gör allt efter den mönsterbild som du har fått se på berget. Så här börjar han när han ska prata om tabernaklet och om översteprästen. Och så läser vi nu då i vers 1 i kapitel 10. Lagen ger en skuggbild. Då märker ni, nu kommer tillbaka igen ordet skugga och skuggbild Här knyter vi ihop ett. Lagen ger en skuggbild av det goda som kommer, men inte tingen i deras verkliga gestalt. Så han börjar i kapitel 8 med detta och så knyter han ihop den lilla säcken nu här i kapitel 10, vers 1. Och Då kan man ju ställa sig frågan, här. vad är det författaren då har försökt visa här i kapitel 8, 10? Ja, men det vet du och jag nu, för nu har vi varit med här så mycket så nu är vi lite på banan. här. Jo, men han vill ju visa att det som händer och hände i tabernaklet, i templet, i, med, med offerkulturen och allt det där, och prästerna och så. Det var bara en skugga. Det bara var bara en återspegling på något vis. Av allt det där fullkomliga som skulle komma i och med Jesus. Och Då säger han så här att det som hände där, i det gemensamma testamentet, är bara en skuggbild. Och att det, nu måste jag se vad det står här, men inte tingens verkliga gestalt. Och Då kan man fundera över, vad är då det för ting som lagen ger en skuggbild av? Ja, Men låt oss återigen då påminna oss, nu slår vi på spiken här, och så går vi till kapitel 9, vers 11. 9, vers 11. Men nu har Kristus kommit som överste präst för det goda som skulle komma genom det större och fullkomligare tabernaklet som inte är gjord av människohand och alltså inte tillhör den här skapelsen. Så då säger han alltså här att det jordiska templet och tabernaklet var en kopia som vi har läst över det himmelska tabernaklet som finns i himlen. Och som också finns där faktiskt idag. Det är ju där Jesus sitter, va? på Guds högra sida. Det är ju där han befinner sig idag. Och det var ju till det här himmelska tabernaklet som Jesus gick med sitt offerblod när han dog på Golgata som den fullkomliga överste prästen. Så allt arbete då som prästerna i tabernaklet med offret och allt det där gjorde i det gemensamma testamentet, det var bara en skugga. Och jag tycker detta är en jättebra bild faktiskt. För om du tänker att du är ute en sån här varm dag, nu har vi inte sol här i Örkelljunga, men de dagarna där det är sol så kan du gå ut och gå, och ställer du det rätt så kan du se din egen skuggbild falla på marken. Och Den skuggbilden den är ju verklig på ett sätt. Den finns ju faktiskt där. Men den är ju inte den, den, den äkta varan. utan Den äkta varan är ju jag som liksom skapar skuggbilden. Så Det är på det sättet han vill förklara det här. Att, att Skuggbilden av tabernaklet och offren och alltihopa. Det var ju verkligt. Men det var inte sanningen. För det riktiga som skapade skuggan, det fanns i himlen. Hänger ni med? Jag tycker det är en bra bild. faktiskt när man börjar fundera på när börjar Det Det är inte så att skuggan är oviktig, den är väldigt viktig. Men det är inte det viktigaste, det viktigaste är ju den som bär skuggan. Ja, jag, om man tänker i, i, här på jorden, eller Kristus och Fadern uppe i himlen, som är bärare av det verkliga. Så de använder en bra, bra bild, kan jag tycka. Och Det författaren då försöker göra här nu, då, som han har gjort i de här kapitlerna det är att försöka visa att då offren i sig själva, som var då skuggan, de är ofullkomliga. Och så säger han det återigen, de måste ju göras om, om och om och om igen. De kunde inte ge förlåtelse fullt ut. Utan det kunde bara det som var fullkomligt göra, nämligen Jesus. Något mycket bättre har kommit som offren inte kunde genomföra. Och så säger han ju så här att de här offertjänsten då, de, de, de påminner ju om det här fullkomliga. Han säger att offertjänsten ligger i offret en årlig påminnelse om synderna. Och här tar han ju upp den stora försoningsdagen. För det var ju då som översteprästen en gång om året gick in i det allra heligaste med blod från bockar och så vidare. Så då säger han, årlig påminnelse om synderna. För tjurars och bockars blod kan omöjligt utplåna synden. Så ni märker, han slår va? Kom igen, förstå. Förstå. Och då måste vi återigen påminna oss, de såg antagligen templet i Jerusalem. De såg att offren fortfarande gjordes. Men så säger han det är inte tillräckligt. Nu så ska vi läsa vad det står i verserna 5-10. till och Kapitel 10, vers 5-10. till och med, tio. Kapitel tio, vers fem till och med tio. Därför säger Kristus när han träder in i världen. Offer och gåvor ville du inte ha, men du har berett mig en kropp. Brännoffer och syndoffer gladde dig inte. Då sa jag. Se! Jag har kommit för att göra din vilja, Gud. I bokrullen står det skrivet om mig. För säger han offer och gåvor, brännoffer och syndoffer ville du inte ha. Det gladde dig inte, fast de frambärs enligt lagen. Sedan säger han se, jag har kommit för att göra din vilja. Han upphäver det första för att upprätta det andra. Och i kraft av den viljan är vi helgade. Genom att Jesu Kristi kropp har offrats en gång för alla. Ja hörrni, Här har vi ett av de här små orden som jag nämnde förra gången. De här och men vi ty därför. Som är så viktiga att reflektera omkring när det står något sånt i, i Guds ord. Och här har vi ordet då, därför. Nu kommer en förklaring. Liksom till varför offren inte längre är giltiga. Alltså de gammaltestamentliga offren. Varför? Jo, därför att blodet från djur inte kunde utplåna människans synd. Och återigen kommer det här. Det var därför Kristus kom in i världen med sin egen kropp. Och Det författaren nu gör då här, vid de här kursiva Eh, orden som vi läser i vår bibel. Och då vill jag påminna om det att varje gång det står ett kuvi... Kuv, eller säger man kuvish? Nej? Kursivt! Kursivt säger man va? Ja kursivt, ja precis det är svårt ord det <laughs> skrift, då är det alltid hämtat citatet från Gamla Testamentet. Eller det gemensamma testamentet. Så vet vi det, påminner vi oss om det. Och Det han har gjort här då författaren Det är att han nu har lyft upp Saltaren 40 verserna 7-8. Och så har han lagt dem i Jesu mun. Och Det som händer då här, som är ganska spännande, faktiskt, det är att plötsligt så får du och jag vara med i Jesu preexistens. Nu kommer det ett kanske ett ord här. Ja, vi får helt plötsligt vara med i Sonens preexistens. Alltså vara med vad som hände i den himmelska verkligheten Innan Jesus föds till jorden. Alltså när, när fader, son och heligande så att säga på något vis är tillsammans. Det här är ju ett mysterium som vi inte kan förklara eller förstå. Men vi ser att det är på det viset när vi läser Guds ord. Men det vi får vara med om här alltså som författaren lyfter in: det är ett samtal. Ett samtal mellan fadern och sonen i det himmelska, som liksom författaren då till Saltaren 40 har fått skriva ner. Vi får alltså se och höra ett samtal. Och Det är ett samtal då. där, där, där sonen så att säga säger till fadern att du vill inte ha brännoffer eller syndoffer. Säger han till fadern. Du vill inte det. Fast du har sagt det enligt lagen så vill inte du det. Därför du vill något annat. Och Det här kunde ju låta det är konstigt för de messiatroner judarna som hörde detta. Vadå? Det står ju i Mose lag att vi ska offra. Ja, det gör det. Och det var rätt och riktigt så länge skuggan var det som vi hade. Men du vet, nu har verkligheten kommit. Och då säger Gud så här att jag vill egentligen inte ha brännoffer och syndoffer. Utan jag vill faktiskt ha något annat. Så nu byter han, och det sa ju också författaren här. Eh, han upphäver det första, alltså skuggan, för att upprätta det andra, nämligen verkligheten. Så det Gud önskar här, och som vi då får se i det här samtalet, det är att han önskar inte offer i första hand. Egentligen var det inte det han önskade överhuvudtaget. Men det var han ju tvungen till att ge. Varför då? Jo, därför att människan inte kunde lyda Guds vilja. Därför det Gud längtar efter det är att du och jag ska lyda vad Gud säger och göra efter det. Inte att vi först han hand ska offra grejer. Det kan ju vara väldigt enkelt egentligen att offra. Tänk om vi skulle kunna göra det. Då kunde vi offra lite lamm och lite grejer så. Sen kan vi bara leva på som vi ville. Behövde vi inte tänka mer på det. Det är ju svårare va? att lyda guds vilja. Så det, det är samma idag egentligen. Det glädjer Herren mer att vi lyder och inte gör någonting på offer. Till exempel då man ska ta något exempel att jag, oh, jag kanske måste åka och besöka den där personen. Oh, eller jag måste göra det där, för vad blir det annars? Ja, men du vet, Gud vill inte ha ett sådant hjärta. Nej, för det är ju på något vis ett offer då, som vi gör, kanske inte med, med, med djur och sådär. Men, men, men från vår sida. Nej, men vi nej, men vill inte Herren. Utan han vill att, han, att du och jag ska säga, men Herre, jag vill. Jag vill Herre. Kallar du mig till att gå och besöka någon, så vill jag. Inte alltid att jag vill, men då kan man säga, Herre jag vill inte, men ge mig vilja. Får vi säga då. Herre ge mig vilja. Men att du och jag ska offra, det är ingenting som vi liksom, nej det vill inte Herren. Han vill att vi ska komma helhjärtat. Och kan vi inte det får vi be om kraft och hjälp. Så det är det är han vill. Vi ska göra vår himmelske faders vilja. Och Sonen han var villig att lyda. Det ser vi på flera ställen i Nya testamentet. Och så kan vi se det också i samtalet här mellan honom och fadern. Se, säger han, jag har kommit för att göra din vilja. Ja. Se, jag har kommit för att göra din vilja. Och då kan vi fundera över var någonstans gjorde Gud eller Jesus Guds vilja? Var någonstans kan vi se det tydligast? Jo, då ska vi slå upp Matteus. Nu går vi till Matteus. Matteus 26. Matteus 26. Och så läser vi verserna 36 till och med 39. Och Här står det så här i min folkbibel. Sedan gick Jesus med dem till en plats som kallades Getsemane. Han sa till lärjungarna, sätter er här medan jag går dit bort och ber. Han tog med sig Petrus och Sebedaios båda söner. Och Han greps av sorg och ångest och sa till dem, min själ är djupt bedrövad ända till döds. Stanna här och vaka med mig. Han gick lite längre fram, föll ner på sitt ansikte och bad. Min far, om det är möjligt, så låt den här bägaren gå förbi mig. Men inte som jag vill, utan som du vill. Alltså Det är här vi ser den yttersta konsekvensen av Jesu vilja. Och av att, och av att sonen sa så heter fadern. Se, jag har kommit för att göra din vilja. Vi ser det i ett semane, när han böjer sig inför fadern och säger ta, bort, ta bort detta. Men inte min vilja, utan din vilja. Och så fick han gå golgata, vandringen framåt givetvis. Så i ett semane, men ytterst sett på Golgata, ser vi ju konsekvensen av sonens lydande. Och så står det så här i Hebreerbrevet. I kraft av den viljan är vi helgade Genom att Jesu Kristi kropp har offrats en gång för alla. Det finns en mening i Saltaren här som vi nu har läst som har glatt bibelläsare och framförallt teologer kanske eh, under många år. när man har läst detta i alla tider. och så. Och så. Det är den här meningen. I bokrullen står det skrivet om mig. Och Det man då har tolkat det som, det är att redan från skapelsens begynnelse så stod det klart att Sonen skulle gå Faderns vilja. Frälsningen var färdig redan innan skapelsen var gjord. Ja, Gud visste vet du. Jag vet att Det ska finnas ett citat från Rosenius som jag inte kan utan till på något vis men, men som ska handla om något att När sonen hade sagt ungefär de här orden... Se, jag har kommit för att göra din vilja. Se, jag är beredd att frälsa. Då sa fadern, då är jag beredd att skapa. Så att Det var liksom på något vis klart, hela frälsningshistorien. För fadern är ju allsmäktig, så han visste ju att kraschen skulle komma. Men han hade redan från början en klar plan hur han skulle lösa detta. Så det står om honom i bokrullen. Och här menar man då att det här är inte utifrån lagen i, i det gemensamma testamentet. Utan man menar att här får vi se en inblick i Guds profetiska skeende för framtiden. Alltså Så vi är väldigt långt tillbaka här nu och liksom får blicka in i, i, i i gemenskapen mellan Fader, Son och Helig ande på något vis. Här. Så Sonen sa ja och då var frälsningen redan klar och på väg. Det är någonting att tacka för måste jag säga. Det är underbart. Och så skrev vi och så, så, och så kan man då fundera på vilket sätt är då du och jag helgade? Hur kan vi bli heliggjorda? Ja, författaren skrev ju i kraft av den viljan är vi helgade och då betyder det att allt är klart. Och då är det återigen samma spikvänner. Vad säger han här? Jo, om du och jag tar emot Jesus i våra liv, känner honom som Herre och Frälsare, ikläder oss hans försoning, ikläder oss hans rättfärdighet, då är vi helgade. Då är vi heliggjorda. Jag vet inte om ni kommer ihåg förra gången, men då var Karin här framme. Och Då fick hon ta på sig den vita klädnaden som är en symbol för vad vi är iklädda Kristus. Och Det är så Herren ser på dig och, dig och mig. Vi får ta emot den, den helgelsen som en gåva. Så Vi är helgade genom tron, men samtidigt vet du och jag helgelseprocessen fortgår hela livet. Därför Vi är kallade att bli en ny skapelse i Kristus. Och Den gamla följer med oss ganska länge, ända in i evigheten. Men vi kan få lite bukt med den under tiden vi vandrar här. Herren vill ändra oss och vill förvandla oss till hans avbild. Ja, nu läser vi det sista i den teologiska säcken, verserna 11-18. till och med 18. Alla andra präster står och förrättar sin tjänst dag efter dag och bär gång på gång fram samma offer som aldrig kan ta bort synderna. Men Jesus har framburit ett enda syndoffer för alla tider. Och han har sedan satt sig på Guds högra sida och väntar nu på att hans fiender ska läggas som en pall under hans fötter. Med ett enda offer har han för all framtid fullkomnat dem som helgas. Även den helige Ande vittnar om detta för oss. Först säger han, detta är det förbund som jag efter denna tid ska sluta med dem." Och sedan säger Herren jag ska lägga mina lagar i deras hjärtan och skriva dem i deras sinnen och deras synder och överträdelser ska jag aldrig mer minnas. Och där synderna är förlåtna behövs det inte längre något syndoffer. Ja, nu knyter han alltså ihop säcken. här och Vi har ju redan läst vers 12-13. Hur, hur, hur det liksom är det som knyter ihop alltihopa. Han har satt sig. Det är nu klart. Men så avslutar Han då hela det här teologiska så att säga, paketet, eller den teologiska säcken med att peka på den helige Ande. Och så säger han att Anden vittnar idag om att detta är det förbund som jag efter denna tid ska sluta med den. Och då menar man alltså att den helige Ande är skrivet, de är skrivet den här skrivet på ett sätt som att det är ett pågående vittnesbörd. Anden vittnar om detta idag 2021 här. På EFS i Örkeljunga och för er som sitter hemma så vittnar Anden om detta nya förbund genom Jesus Kristus. Så det är ett pågående process. Och så länge denna jorden består så kommer Anden vittna om Herren för dig och mig. Så det var inte bara då utan Han fortsätter att vittna. Varje gång vi läser om detta så vittnar han om Kristi gärning. Och sen nu då sen Innan vi ska gå över till det praktiska som vi kommer till här alldeles, alldeles snart. Så påminner han då läsaren återigen om orden i Jeremia 31. Att liksom lagen ska skrivas i den troendes hjärta. Och Det är den lagen som vi ska stå och bygga våra liv på. Och Gud ska aldrig mer minnas deras synder och överträdelser. Och det är detta som sker när vi tar emot Jesus i våra liv och klär oss i den vita dräkten. För han kommer inte ihåg våra synder mer. Så kraftfullt är detta nya förbund som du och jag står i idag. Nu har jag skrivit så här i mina papper, det har jag inte sagt till dig Britt-Marie. men... Alltså skulle vi inte bara kunna sjunga icke genom någon människas styrka? eller kraft ska det, ske. För jag tänker att det är precis det här det här handlar om. Det handlar om att det sker i hans kraft. Jag tänker inte sjunga, men jag ska ha på micken så att alla där hemma hör. Och Ni som sitter hemma, bara Sjung nu och lova Herren och tacka honom för att det är han som har gjort allt. Tack så mycket. Det här är en påminnelse åt oss. Att det är genom hans kraft och styrka försoningen och räddningen sker. Hörni, nu har vi gjort Säcken, nu är knytet ihop, den teologiska säcken. Nu kommer vi till de praktiska bitarna. Som han nu också, då från och med vers 19 här och fram igenom, ända till kapitel 13, så vill han förmana, han vill uppmana, han vill vägleda. Vad ska vi nu göra? Hur ska vi leva våra liv nu? När vi har denna underbara frälsning med oss i bagaget. Vad ska vi då göra? Så att det är det han nu vill göra. Råd för våra, och givetvis då församlingens liv. Hur ska vi leva våra liv? Och Man kan dela upp de här råden som vi nu ska få läsa här i, i slutet på kapitel 10. Vi kan dela upp dem i, tre, i fyra olika delar kan man säga. Och vi ska titta på den första delen här först. Då ska jag skriva här, så kan man se det. Ska vi se om jag får tag i pennan. Då har vi den första, som är några versar som vi snart ska läsa. Och då heter, kan man säga så här. Gå in. Det är det första rådet som vi får. Gå in. Och vad betyder det då? Ja, men nu ska vi läsa, så får vi se vad det betyder. Då ska vi läsa verserna 19 till 22. Bröder, i kraft av Jesu blod kan vi därför frimodigt gå in i det allra heligaste. På den nya och levande väg som han öppnat för oss genom förhänget, det vill säga sin kropp. Vi har en stor överste präst över Guds hus. Låt oss därför gå fram med ärligt hjärta i trons fulla visshet med hjärtat renat från ont samvete och med kroppen badad i rent vatten. Gå in, säger han. Alltså här får vi alltså en uppmaning att vi ska följa Jesus, vår överste präst- ända in i det allra heligaste. Och Det betyder ju alltså att vi som tillhör Herren, alltså vi kan bara med frimodighet, var vi än befinner oss, tala med Fadern. Alltså vi, kan inte, vi kan inte praktiskt gå in i det allra heligaste, för det funkar inte riktigt så. Då får vi vänta tills vi dör, då vi möter Herren i evigheten. Men, vi kan med, men det han vill säga här är att vi kan med frimodighet bara gå. Det finns inget hinder som hindrar dig och mig. Och vi kan komma, varför då? Jo, det finns en ny väg att gå på. Det finns en ny väg och det är genom tron på Jesus Kristus. Och han är vår överste präst, säger han. Och Genom hans död så blir vi renade till nytt liv. Och därför behöver vi inte, säger han, här, stå utanför förlåten, om vi nu ska ta den bilden. Och så behöver vi inte vänta då på att någon präst ska förmedla gemenskapen med Gud. Alltså, vi har inte behov av någon mänsklig medlare längre. Även om präster och jag, då som andar med mig, så vi, kan, vi kan förmedla kunskap och så. Men, men man behöver inte vänta på att jag ska säga varsågod. Liksom på något vis att jag ska ge er tillåtelse att komma till Herren. Inte alls. Utan ni får komma till Herren, precis sådana som ni är. Det behövs alltså inte längre någon mänsklig medlare. Och Det betyder också det här att det spelar ingen roll om du är jude eller hedning, svart eller vit, frisk eller sjuk. Utan du och jag kan komma precis när vi vill. Ingen människa behöver längre stå utanför och, och vänta på att någon annan ska bereda marken. Marken är klar. Det är bara att gå raka vägen in och möta Herren. Och så säger han så här, var frimodig! säger han. Var frimodig! Vänta inte längre, utan gå nu! Gå nu med glädje och förväntan och möt Herre, Herren. Och så säger han att vi ska komma med tronsfulla fulla visshet. Och Vad är då trons fulla visshet? Jo, men det är ju när du och jag är fyllda av den helige Ande. Och när vi låter den helige Ande tala om för oss vägen är klar. Det är klart du kan bara komma. Jesus har gjort det för dig. Han har dött och han har uppstått för dina synder. Det är när du förstår det som du har tronsfulla fulla visshet. Och kan gå med frimodighet. Och Det är alltså då vi får liksom tron i våra hjärtan, när vi inser detta. Och så skriver han också så här att från och med nu så ska vi komma med ett ärligt hjärta inför Herren. Vi ska liksom inte låtsas att någonting är bättre än vad det är. Tycker du att det är jobbigt när Herren säger att du ska gå och besöka din granne och du bara ”jag vill inte, men jag gör det väl i alla fall”. Nej, säger han. Då så är det bättre att du säger som det är. Herre, jag vill inte. Alltså, jag är trött, jag orkar inte. Vill du detta så får du fylla mig med en vilja. Så att jag kan gå. Så jag tänker att det här är mycket uppmuntrande för dig och mig, att komma med ärligt hjärta inför Herren. Vi behöver inte längre låtsas. Vi ska vara öppna som en bok, har jag skrivit här inför Gud. Och så skriver han så här i början, att vi ska gå in, så att säga, in i det heliga. Vi ska gå fram till Herren med ett hjärta som har renats från ont samvete, skriver han här. Och Då kan vi byta ut det här ordet renat, Och nu är jag alltså på vers 22. Då kan du byta ut det här ordet renat mot ett annat ord, nämligen bestänka. Du skulle lika gärna kunna skriva att vi ska gå fram till Herren med ett hjärta som har blivit bestänkt. Och Det är egentligen en bättre översättning, tänker jag. Därför det visar oss lite gärna vad han tänker på här, författaren. För vad menar han med att vårt hjärta ska vara bestängt? Jo, det han tänker på det är vad som hände i det gemensamma testamentet. När överste prästen gick in på den stora försoningsdagen, in med offerdjurets blod in i det allra heligaste. Vad gjorde han där? Jo, det tog han med fingret i, i, i skålen där blodet låg och sen tog han och bestänkte nådastolen. Han stängde blodet på nådastolen. Och så säger han nu ska vi rena våra liv och låta Kristi blod bestänka vårt hjärta. Precis på samma sätt som offerblodet bestänkte nådastolen i det gemensamma testamentet. Så vi ska alltså bestänka våra hjärtan. Och när vi har fått Kristi blod bestänkt på oss så kan vi med frimodighet gå in i det heliga. Och Vi kan alltså inte komma till Gud, inte idag heller, om vi inte först har blivit bestänkta med hans blod. Då går det inte att gå in i det heliga. Då, då får vi vara utanför. Vi kommer inte in. Och så skriver han också här i slutet på vers 22. Att vi ska bada kroppen i rent vatten. Och här tror teologerna att han menar och pratar om att vi ska döpa oss i Jesu Kristi namn. Att det är liksom det som är att bada vår kropp i dopets vatten. Mm. Då ska vi ta det num nummer två. Vad har vi då? Då skriver jag här. Och då kan vi säga att vi ska hålla fast. Det första var att vi ska gå in med frimodighet. Nu ska vi hålla fast. Och vad är det vi ska hålla fast då? Ja, då läser vi verserna 23 till och med 25. Låt oss orubbligt hålla fast vid hoppets bekännelse. För han som har gett oss löftet är trofast. Låt oss ge akt på varandra och sporra varandra till kärlek och goda gärningar. Och låt oss inte överge våra sammankomster, så som några brukar göra utan istället uppmuntra varandra och det så mycket mer som ni ser att dagen närmar sig. Alltså här får vi en direkt uppmuntran och en utmaning från Hebreerbrevet att vi ska hålla fast vid den personliga bekännelsen. Låt oss orubbligt hålla fast vid hoppets bekännelse. Här kan man ana att det troligtvis var så att det fanns de i församlingen, här. i den messias församlingen som författaren skrev till först. Som hade lämnat församlingen på grund av förföljelse, På grund av att det var lidande och svårigheter. Kanske var det så att, att, att de judar som fanns i närheten, som inte hade upptäckt Jesus, var på sina landsmän att de liksom gjorde fel. Det var tryck från romarna som hade sina åsikter. Man skulle tillbe kejsaren och inte någon som hette Jesus. Det var tufft för församlingen och då kan det vara några som hade lämnat, för man orkade inte med. Men därför säger han nu till de som är kvar, håll fast vid bekännelsen. Och jag tänker att är det någonting du och jag behöver få uppmuntran till idag så är det väl det. Eller hur? Håll fast vid bekännelsen. Det är alltför många i vår kyrka också idag som liksom har tappat det enkla att Jesus är Herren. Det är alla andra som är Herren. Men vet du Herren säger att det är han som är Herren. Så vi ska liksom hålla fast. Så det här är en direkt uppmaning tänker jag in i vår tid 2021. Till dig och mig och du som sitter hemma och är med idag. Håll fast vid Herren. Därför att bekänna att Jesus är Guds son idag. Att bekänna att han är enda vägen in i det allra heligaste till Fadern. Du vet Då kan vi få möta motstånd. Då kan vi få höra att vi är bakåtsträvare, att vi är kärlekslösa. Att vi minstann inte tänker på alla andra. Och Det där kan vara ganska svårt. Och Då kan det vara lätt att du och jag tänker att det är bättre att jag är tyst. Ja, jag vill inte få jobbigt. Och så får vi uppmuntran här idag. Håll fast vid bekännelsen att Jesus är Herren. För han står vid sitt ord och det han har sagt det kommer att ske. Och så Det andra han då uppmuntrar oss i, det här håll fast momentet, det är ju också viktigt i vår tid. Låt oss ge akt på varandra och sporra varandra i kärlek och goda gärningar. Och vi kan se genom hans brev här hur han försöker uppmuntra församlingen då att hålla ihop. Kom igen, håll samman. Möts, träffas, ta vara på den dynamik och kraft som finns i när Kristi kropp träffas tillsammans. Till bön och i tillbedjan. Och det här är ju extra viktigt när man är i en förföljelsesituation. För Ensam då är du svag, men tillsammans kan du vara stark. Så Det här är verkligen någonting vi behöver ta till oss. Att liksom se den kristna familjen som en viktig komponent för att hålla oss på vägen. För att kunna gå in och hålla fast. Och då är frågan då frågan är Varför måste vi vara nära, säger han här. Varför är det viktigt att den kristna församlingen då får finnas nära oss? Johan säger att dagen närmar sig. Och Vad är det för dag som man pratar om här? Jo, det är ju Jesu återkomst. Redan på den tiden längtade man efter att han skulle komma tillbaka. Och Han har inte kommit än, men vet du, han kommer snart. Dagen är närmare än vad vi någonsin kan tro. Så Därför behöver du och jag hålla fast och stå stadiga i bekännelsen. Nu kommer vi till det tredje. Och då ska vi skriva så här. Nu ser vi att vi går på här. Vi ska ha fyra så ni vet när ni kan börja räkna ner. Ja, det är alltid bra. Tredje. Då ska vi ha Hålla dig nära. Det är det tredje han uppmuntrar oss till. Hålla dig nära. Och nu kommer vi faktiskt till var äh, varningen, och då vill jag ta fram den här. Den var länge sedan vi tittade på, men nu påminns vi om den. Ni kommer ihåg den här lilla schemat som jag har gjort här lite enkelt från The Bible Project. Uh, hur man kan ja, lägga upp Hebreerbrevet så här. Men vi har ju sett att vi har fått tre varningar tidigare. I kapitel 2 så varnas vi för att inte höra Herrens röst och börja driva bort med strömmen och alla andra åsikter och tankar. I kapitel 3 här så varnas vi för att, inte leva i, att, att vi lever i otro. Att vi inte till exempel då ser vad som händer med folket i öknen, utan vi stänger våra öron för Guds ord. Vi varnas för det. Och i här kapitel 5 här, så varnas vi för att inte lyda Guds ord. Och så säger han där att vi har blivit tröga att lyssna. Vi behöver fortfarande barnmat och mjölk. Vi klarar inte av fast föda säger han, för vi har blivit tröga att lyssna. Och så nu kommer då varningen här igen. Den fjärde varningen. Och vad hittar vi då den? Den hittar vi i 10, 26-31. Och vad handlar då den varningen om? Jo, den handlar om att vi varnas för avfall. Och vad får det för konsekvenser för våra liv om vi skulle avfalla från tron? Så då läser vi, vers 26 till och med 31. För om vi fortsätter att synda med vett och vilja efter att ha fått kunskap om sanningen, då finns det inte längre något offer för synderna utan bara en fruktansvärd väntan på domen och en rasande eld som ska förtära motståndarna. Den som förkastar Mose lag ska utan förbarmande dö om två eller tre vittnar mot honom. Hur mycket strängare straff tror ni då inte att den förtjänar som trampar Guds son, föraktar det förbundsblod som har helgat honom och som kränker nådens ande? Vi känner honom som har sagt Min är hämnden, jag ska utkräva den." Och dessutom, Herren ska döma sitt folk. Det är fruktansvärt att falla i den levande Gudens händer. Kom ihåg den första tiden när ljuset nådde er. Ni fick utstå hård kamp och mycket lidande. Dels blev ni hånade och plågade och gjorda till offentlig åtlöje Dels stod ni sida vid sida med andra som behandlades så. Ni led med fångarna och accepterade med glädje att bli fråntagna era ägodelar. Eftersom ni visste att ni ägde något som är bättre och bestående. Så kasta inte bort er frimodighet, den ger stor lön. Ja, den här varningen, nu ska jag bara ta fram den här igen så vi får den här sidan. Så vi har det här framför våra ögon. Den här varningen då kommer nu direkt efter att han har uppmuntrat dem att hålla samman i så att säga, gemenskapen med den kristna församlingen och med den kristna familjen. Så kommer detta direkt efter oss. Därför att om vi då inte, för han menar så här att om vi inte bryr oss om vi inte kommer på de samlingar som erbjuds, de möjligheter till uppbyggelse, till, till stöttning, till, till hjälp i att hålla fast vid bekännelsen, att, att, att våga gå in i det allra heligaste, att ha frimodighet i sitt liv och så. Om vi inte tar de tillfällena, så är risken stor, menar han, att vi kan avfalla och tappa tron på Kristus. Och Det kan då få konsekvenser i våra liv. Och här skräder inte författaren med orden, ni märkte det. Det är nästan som man fick lite hicka hörni. Ja, vad är det han säger här när han varnar för vad som kan hända? För om vi fortsätter att synda med vett och vilja, finns inte längre något offer för synderna, då väntar domen och en rasande eld. Tänk om någon skulle stå och säga det i predikstolen idag. Då skulle man nog bli lynchad, tror jag. <laughs> med de uttrycken. Men vad handlar detta om? Därför det här kan ju göra att vi blir fruktansvärt oroliga. Och så kan man ju fråga sig, men herre, gäller detta mitt liv? Därför jag syndar ju varje dag, eller hur? Det är till och med så att jag syndar med vett och vilje ibland. Ibland syndar jag omedvetet, men ibland syndar jag faktiskt med vett och vilje. För så, är så, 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 så svag är min inre människa, eller inte min inre människa, men så svag är mitt kött, så att säga, min människa. Så. så det gör jag ibland. Finns det då ingen förlåtelse för mig? Är det det han säger här? Är det liksom kört då med mig om jag råkar liksom göra någonting med vett och vilja? Ja, alltså När vi läser detta Så ska vi ju inte bara stöta bort det och säga att det gäller inte mig. Nej, då har vi hamnat fel. Utan när vi ska läsa, så ska vi inse att synden är allvarlig. Det måste vi ta till oss. Synden är allvarlig. Det får konsekvenser i våra liv om vi inte tar tag i den synd vi bär på. Så Det är allvarligt att synda med vett och vilja. Det, är det. Men vet du, det är inte om oss han pratar här. Alltså alla vi så att säga, vanliga, vanliga troende medmänniskor som bara kämpar varje dag för att hålla oss på vägen. Det är inte oss han pratar till. här. Han ger oss en... alltså Vi måste ta det på allvar, absolut. Men det är inte till oss han riktar sig i detta fall. Nej, det gör han inte. Utan han riktar sig till de som har lämnat församlingen. Därför För dig och mig, vi som kämpar på vägen. Vi som liksom har kampen och så här och försöker hålla fast vid bekännelsen. Och allt det, här, alltså det finns alltid förlåtelse för våra synder. Alltid. Alltså, Jesu blod förlåter den som kommer till honom och ber om förlåtelse. Alltid. Utan Det här handlar om något mycket mer än daglig synd i mitt liv. För det har vi varje dag. Det här handlar om något helt annat. Utan det här handlar om att det finns människor i den här församlingen som har skrivit till, och kanske också idag faktiskt. Som med vett och vilje har förkastat och avsatt sig. Eller avsatt avsagt sig Jesu offer. Alltså det är människor som har varit med i församlingen kan vi ana. Och Som har fått möta Herren. Som har kanske blivit uppfyllda med en heligande. Som har förstått vad det är Jesus har gjort på Golgatakors, kors. Som har förstått vad försoningen innebär. Men som av en eller annan anledning Kanske för att pressen har blivit för stor. Jag vet det vet vi inte. Men som av en eller annan anledning vid någon tidpunkt i sitt liv säger. Detta är bara skit! Det här är lögn! Det här har inte hänt! Jag avsäger mig allt som har med Jesus, med tron att göra. Det är bara löjlerier att Jesus skulle ha dött offerdöden för mig. Förstår ni hur allvarligt det är? Så det handlar inte om vi som så säga kämpar på i tron. inte alls. Detta är något man med vett och vilja har valt att avstå ifrån. Man slänger bort det Jesus har gjort. Man trampar på förbundsblodet, som man säger här. Och så tar han då exemplet här med Mose. Och så säger han att lagen säger att om man förkastar Mose lag... Kan någon vittna att man har gjort det? så ska man dö för det om två eller tre kan vittna. Om det var så med Moses lag som bara var en skugga. Hur oerhört mycket allvarligare är det inte om vi gör det med det som är verkligheten? Bara skiter i det. Bara tycker att det är löjligt, fånigt, det har aldrig hänt. Det är makabert, det är äckligt och allt vad vi kan tycka. Det här är allvarligt. Det blir konsekvenser om någon trampar på Guds son och föraktar det förbundsblod som har helgat honom. Så Det är där, det är här han skriver om det här. Och det, här, det, här uttrycket också kommer, det är fruktansvärt att falla i den levande Gudens händer. Mm. Så det handlar inte om dig och mig. Hör ni, nu ser jag att klockan har gått en timme, men jag vill ta några minuter till. Så att vi bara hinner klart det här eh, som vi har det sista här nu. Så vi blir färdiga med kapitel 10 idag. Jag hoppas ni orkar några minuter till. här bara. Ni får upp och, upp och liksom, ni vet, röra er lite grann här och skaka på kroppen lite. och så här. Ja. <kör> När han har sagt den här varningen, då, så säger han nu, håll dig nära. Vad är det de ska hålla sig nära? Jo, nu uppmuntrar han dem, ifrån vers 32 och nedåt. Så uppmuntrar han dem. Kom ihåg hur det var när ni var nyförälskade i helgen. Kom ihåg hur det var då. För då var ni beredda att slänga allt som ni ägde och hade. Liksom. Det var ingenting. Ni var beredda att sälja era ägodelar om det gagnade Kristi Ni var beredda att lida med dem som led. Ni var beredda att stå först i ledet. Kom ihåg hur det var då. Och det ni då mötte så att ni inte avfaller från tron. Och Det här har ju helt enkelt med... För När vi läste detta så förstod vi att de hade det svårt. Det var ett enormt lidande. Det kostade att följa Kristus. Och Nu uppmuntrar hon hand om att liksom. Kom ihåg den första tiden när ljuset nådde er. Se tillbaka! Se tillbaka och kom ihåg vad ni då var beredda att utstå. Och Fortsätt håll fast i detta. Och så kommer uppmuntran i vers 35. Ni, äh, äh, för 35. Så kasta inte bort er frimodighet, den ger stor lön. Så håll er nära Herren, fortsätt att kämpa. Kasta inte bort er frimodighet. Förlåt. Och då kan man bara ställa frågan som ni får ta med er hem. Hur är det med din och min första kärlek? Hur är det med vår första kärlek till Herren? Vi har väl inte tappat den, vänner? Då får vi be och ropa till Herren att han fyller på oss på nytt och på nytt i våra liv. Nu kommer vi till det sista. Och Då är vi på den fjärde. Och Då kan man skriva TRYCK PÅ. Ja, Lite kanske översättning kanske. Ja. Lite som Tryck på! Vi ska se om vi kan förstå vad det betyder. Tryck på! Var ivrig! Då läser vi de sista raderna för idag. Ifrån vers 36 till och med 39. Ni behöver uthållighet för att göra Guds vilja och få vad han har lovat. För ännu en kort tid så kommer han som ska komma. Och han ska inte dröja. Min rättfärdige ska leva av tro. Men drar han sig undan har min själ ingen glädje i honom. Men vi tillhör inte de som drar sig undan och går förlorade utan de som tror och vinner själar. Så tryck på! Ta emot uthålligheten, eller var uthålliga. Släpp inte uthålligheten i ditt liv. Därför att det är ju lätt att tappa frimodigheten när man utstår svåra prövningar i livet. Men det behöver inte vara svåra vänner. Det räcker med att någon tycker att du är knäpp för att du tillhör Jesus. Så kan du och jag bli knäpptysta. Och vi liksom bara, mm, det där var jobbigt att någon inte tyckte om mig. Så även vi behöver liksom bli uppmuntrade av att ha uthållighet. Och det behövde verkligen den messianska församlingen. De behövde uthållighet för att få vad Gud hade lovat dem och oss. Och vad är det han har lovat? Ja, Vi ser den kursiva stilen här igen. Och då vet vi Nu att du är det som Gamla Testamentet igen. Det här är från en profet som heter Habakuk. Och den Habakuk. Profetian som finns i Habakuk den pekar på vad då? Jesu återkomst. Igen lyfter han fram detta. Jesu återkomst. Alltså, Gud har lovat att en dag ska Jesus komma tillbaka och ställa allt till rätta. Vilket underbart löfte att leva på. Men menar vi vänta på denna dag, vänner, så behöver vi uthållighet. Vi behöver uthållighet i våra liv. Och kanske speciellt gäller det ju församlingar som lever under mycket svåra omständigheter och stor press. Det är lätt att avfalla och missa frimodigheten när man utsätts för förföljelse. Så vad är det han säger nu då? Jo han säger, gå in! säger han Nu när ni vet vad Herren har gjort, gå in i det allra heligaste med frimodighet. Håll fast, håll fast vid Herren. Tappa inte det. Håll fast vid bekännelsen på Jesus. Håll dig nära honom så att du inte avfaller. Kom ihåg din första kärlek. Och tryck på... Kanske är kanske lite uttryck men, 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 men konstigt liksom, ja, Ni får komma på något annat uttryck. jag kan ha där. tryck på eller Se till att du behåller uthålligheten, eller att du får uthållighet i ditt liv. Och för att då riktigt förstärka varningen här så avslutar han den här stycket då, med att citera Habakkuk Men drar han sig undan har min själ ingen glädje i honom. Hör ni, vi tillhör skaran som inte går förlorade, utan vi fortsätter att vinna själar. Och Det ska vi se nu nästa gång. för Då ska vi titta på tronskapitel. kapitel. Trons kapitel finns ju där för att uppmuntra och utmana dig och mig att vandra i de här fyra stegen hela tiden. För det var vad de gjorde, våra trons hjältar. Nu så har vi kommit till Amen för kapitel 10. Och nästa gång så är det den 24 maj. Det är pingst Nej, annan dag pingst. Men vi sa det att det är en vanlig dag idag, så att ja, vi, vi har ett bibelstudium där. Och Sen tänkte vi att vi ska ha ytterligare två bibelstudium till, så att vi kommer igenom Hebreerbrevet innan sommaren. Och Då är nästa samling efter den 24 maj, 7 maj. Och Sen tar vi bara en vecka emellan, och så träffas vi för sista gången den 14 juni. Nu tar jag det igen. 24 maj, 7 juni och 14 juni. Jajamän. Så blev det rätt. Nu så ska vi tacka Herren. Då tackar vi dig, Jesus, för den här stunden. och Vi tackar dig, helige Ande, för att vi har fått fördjupa oss i detta underbara ord. Och vi vill verkligen tacka dig för att du har gjort verket åt oss. Tack för att du idag sitter på fadens högra sida och ber för var och en av oss. Och Du ber att vi ska hålla fast vid bekännelsen. Du ber att vi ska få uthållighet och frimodighet i våra liv. Och Du ber att vi ska vara beskyddade från att avfalla från den levande guden. Tack att jag får be nu, herre, för alla vi som sitter här, och för alla de som är hemma. Och de som ser på detta vid senare tillfälle. Herre Jag ber att ingen fruktan ska ha fått fyllt våra hjärtan idag. utan att vi alla ska känna att vi med frimodighet kan gå in i det allra heligaste. Och Kan vi inte det, känner vi att vi inte är klara med Jesus Vi har det inte rätt ställt. då ber jag herre att du ska komma och ställa det till rätta idag. Om det är någon som inte har tagit emot dig Jesus i sitt liv, så ber jag nu Herre att du ska knacka på den personens hjärta. Så den också får gå in, hålla sig nära in till, bekänna och vara frimodig i tron. Ja, Herre, tack att du kan söka upp varje människa som längtar efter en gemenskap med dig. Detta ber vi om i Jesu namn. Amen. Tack ska ni ha. För idag, ni som är här, nu ska vi sjunga och fika lite tillsammans. Tack också ni som sitter hemma. Var väl signade under resten av den här dagen. Tack!